Vi ser. Alla hör mig? Ja. Det ekar nämligen för mig, men det kan inte spela så. Nu kanske inte han. Ja, vi testar. Jag ska tala lite om Rom. Då kommer frågan om jag ska tala om Rom. Vad är intressant med det egentligen? Romarriket är precis den civilisation före vår egen som varit mest framgångsrik någonsin. Och vad är en framgångsrik civilisation? Ja, om man ser på utbredningen av romersk kultur, Rom tog över nästan hela Europa och hela Medelhavsområdet. Men framförallt sådana saker som att läs- och skrivkunnigheten var mycket hög, långt mycket högre än vad som hände på medeltiden. Det skedde en hel del teknologisk utveckling, levnadsstandarden var ganska hög. Så Rom är ett klassiskt exempel på en civilisation som går väldigt bra för och sen slutar ganska illa. Det finns en hel del intressanta paralleller mellan Rom och vår civilisation. Rom genomgick ett flertal olika styrelseskick, det har vi också gjort. Men för att vi ska kunna göra någon form av vettig jämförelse måste jag gå igenom lite romersk historia. Jag ska försöka inte ramla årtal hela dagen och sådana nivån. Vi kan börja någonstans här. Den lilla röda pricken där, det där är Romariket, det är 320 före Kristus. Och då är det alltså, det är inte ens hela Italien, det är en liten, det är en monarki till att börja med. Som grundas någon gång mellan 1800 före Kristus. Och den här monarkin, det de i princip ägnar sig åt, det är att kriga mot de andra nationerna som är på den italienska halvön. Och det här ägnar de sig åt i 100 år. Och sedan så kommer det runt 508, kommer man fram till att kungen, han är inte så mycket han har blivit tyrann. Så då kastar man ut kungen och så blir det grundas den romerska republiken som då är det klassiska Rom. Sedan fortsätter Rom att expandera ganska enormt. Tills det ser ut sådär. Och det är alltså 1230 efter Kristus. Då är det inte längre republik, utan då är det som kallas det romerska imperiet. Och då får man fråga sig lite, hur lyckades romarna med det här? Det man också måste komma ihåg är att du kan inte riktigt göra en expansion från det här till det här utan att samhället förändras ganska ordentligt. Och det är väl lite de förändringarna jag ska kolla på. Här i Sverige har vi ju inte haft något riktigt. Sverige har aldrig varit imperium. Det är väl, ja, storhetstiden är det enda som kanske liknar. Däremot är det ganska vanligt att man drar paralleller mellan USA och just USA och Rom, för att USA är ju lite av ett världsimperium. Men jag tänkte inte tala så jättemycket om just de militära aspekterna, utan jag tänkte försöka kolla lite på just samhälle, ekonomi och kultur och så vidare. Vad som händer under en civilisationsgång helt enkelt. Om vi ska tala om civilisationer så måste vi komma ihåg att alla civilisationer tar slut. Det är kanske inte så kul att tala om, men även vår civilisation kommer någon gång ta slut. Det här är ett citat från den här som heter Francis Fukuyama, som skrev en bok som heter The End of History. Det här är precis efter att Sovjetunionen faller. Och han hävdar att historien är nu slut. Den liberala demokratin är historiens slut och nu har större delen av världen gått dit och det enda som är kvar är att städa upp i resten av världen så alla blir liberala demokratier. Och sen så är historien slut. Och jag håller kanske inte riktigt med om det här. Jag tror att det inte riktigt är så enkelt. För jag tror snarare så att ja, vi kommer få se vad som händer framåt. En lite annorlunda syn på det där med demokrati får man om man kollar på det, till exempel Winston Churchill. Han hade många bra citat här. Det han säger i princip är att ja, demokrati är väl det bästa vi har. Det här sades under krigstiden, för då ska man komma ihåg också att de alternativ man såg då, det var ju fascistiska styren i Italien och Lenin i Ryssland och så vidare. Men det är värt att notera att Churchill, som det här första halvan av 1900-talet, var inte uppdelat positivt i demokrati. Ett citat till. Bästa argumentet mot demokrati är en 5 minuters konversation med den genomsnittliga röstberättigade. Och så det jag tycker är intressant är att bara 50-60 år sedan så visste folk att demokrati det var ett styrelseskick som alla andra. Det fanns
positiva saker med det, det fanns negativa saker med det. Men det fanns ingenting som per definition sa att det var evigt historiens slut och så vidare. Och det är lite det tankesätt vi måste gå ifrån om vi ska försöka göra en jämförelse av civilisationer, för annars kommer vi bara komma fram till att ja, romariket misslyckades och vi har lyckats. Vi varar för alltid, antar vi. Så att, om man håller i minnet att en civilisation går i cykler, och det tror jag även vi kommer göra. Sen är det inte så att det är slut snart. Men vi går igenom faser, precis som Rom gjorde. Men tillbaka till Rom, lite romersk historia. De förändringar i romarriket börjar runt 150 före Kristus. Då vinner Rom över sin ärkefiende Kartago. Därför jag vet, handlar man så lite på en elefant. Jag kan ta med någon bild eftersom han är den enda som har försökt ta elefanter över Alperna. Och han var då general, generalen som stod för motståndet på Kartagos sida. För Kartago hade ingen egen armé. Överallt så hyrde de in betalade arméer för att slåss åt dem. Och ett bra tag såg det ut som Kartago skulle vinna över dem. När Kartago vinner i princip det första kriget. Och hade de gjort det så hade det inte blivit så mycket romarrike. Då hade Rom gått till historien som ytterligare en av alla misslyckade republiker. Men Rom vinner över Kartago. Och det här leder till ett problem, för att då har Rom helt plötsligt slut på stora fiender. Det finns egentligen inget större yttre hot mot Rom längre. Och samtidigt som man vinner över Kartago, samma år så vinner man även ett krig mot och ödelägger staden Korinth. Och praxis på den här tiden var att vinner vi ett krig så ja, då eldar upp hela staden, du mördar alla männen och du sätter kvinnor och barn i slaveri. Och det var precis som man gjorde. Och då fick vi lustig bieffekt att det var ett enormt inflöde av slavar i Rom. Slavarbetskraft. Initialt så är det naturligtvis positivt med gratis arbetskraft. Men någonting lustigt händer, för att på landsbygden så börjar de som äger mark som tidigare hyrt ut den till arrendebönder som då brukar marken mot arrender. De kommer fram till att det är mycket bekvämare att bara odla marken själv med slavar. De slänger ut alla sina arrendebönder. Och då får vi en stor mängd för detta bönder som är tvungna att dra sig mot städerna, för de har inte längre mark de kan bruka. Här börjar vi se början på politiska förändringar, för det dyker upp en helt ny grupp som inte har någon politisk representation i Rom. Det är alltså före detta bönder som inte har, de har ingen mark längre, de har inget levebröd, de ber sig till Rom. Och det dröjer inte så länge de första populistiska politikerna som drar nytta av det här dyker upp. En man som heter Tiberius Gracchus, som var, han var tribun. Han började driva en form av populistisk agenda och säga att de gamla knösarna i senaten vet ingenting och ni ska lyssna på mig istället. Och det slutar inte så jättebra. Som det tyvärr inte alltid gör. Han försöker driva en populistisk linje och i början, han får vara tribun i ett år, men sen gör han ett fatalt misstag. Han bestämmer att jag kan vara tribun i 2 år. Och det här går emot praxis i Rom. Vilket slutar med att senaten samlar upp en folkmobb och sen slår ihjäl som alla hans anhängare. Och då måste vi komma ihåg att det här låter ju ganska gräsligt. Men i den antika världen så var våld som medel för att lösa konflikter var accepterat på ett helt annat sätt än det är idag. Och vad det lider för Rom så blir det allt vanligare att kejsare eller aspirerande kejsare eller folk man tror konspirerar mot kejsaren gör man sig av med helt enkelt, att man startar en konspiration och sen mördar man dem. Så att modern tids politiker kanske var glad att det går inte riktigt till lika blodigt nu för tiden. I vår tid brukar det se ut ungefär sådär. Och det kanske ska vara glada för, att politiskt våld är inte acceptabelt idag i samhället. Det var det i Rom. Men Tiberius Gracchus politiska linje och hans politiska populism går sådär, och sen 10 år senare kom hans bror som heter Gaius Gracchus. Och han lyckas med en del av de här populistiska reformerna. En av de saker han kämpar hårdast för är att alla de latinska folkgrupperna, alltså inte bara ursprungligen Rom som vi såg i början, utan alla de intagna landgrupperna, folk som bor där, ska också få rösträtt, för det hade de nämligen inte.
Men precis som sin bror så försöker han spela sina kort lite för långt. Och när han försöker ta en tredje period som tribun så börjar senaten morra igen och startar en konspiration för mörda honom. Han inser dock att loppet är kört, han får livet av sig innan de hinner fram. Och så här fortsätter det då. Till vänster ser vi en herre vid namn Gaius Marius, det här är då 30-40 år senare. Han bestämmer att han får konsul hela 7 gånger. Och det är ingen som riktigt vågar säga emot. Och det hela slutar med att en av hans före detta generaler då bestämmer att här kan det faktiskt inte gå till. Statsskicket håller på och rasar. Så han tar sin armé och vandrar mot Rom. Det blir i princip inbördeskrig. Och han är Cornelius Sulla, som är hans före detta general, en ganska intressant karaktär. För att han vinner den här striden och utnämner sig själv till diktator på livstid. Och sen gör han någonting som nästan ingen annan historien har gjort. Efter ett par år som diktator på livstid så kliver han ner och säger: nu vill inte jag vara diktator på livstid längre. Nu går makten tillbaka till senaten, för nu har jag återställt makten. Och det här är väl en av de få gånger i världshistorien som det här har hänt. Tyvärr ska man inte lita på att alla är lika hedervärda. Sen kommer ju den mest berömda av alla. Julius Caesar. Julius Caesar. Han är en maktpolitiker som alla andra, och det slutar även att han utnämner själv till diktator på livstid. Han väljer dock inte avgå. Och när senaten inser att han tänker inte avgå, utan han tänker sitta kvar. Så naturligtvis gör man precis som han gjort varenda gång hittills. Man startar en konspiration och mördar även Julius Caesar. Ni ser kanske att han håller på och leder. Att män tar makten. Och sen släpper de den inte. Och statsskicket har inget riktigt sätt att förhindra det här längre. Det här är alltså slutet på republiken. Och det enda sätt de kommer på till att lösa det är att vi får väl mörda honom då. Men det har ett jämförelse med hur det ser ut nu. Det här kanske ser lite småbekant ut. Det här är från slutet av 1800-talet. Det är den politiska representationen. Man kan fråga sig varför lyckades populister som bröderna Gracchi ta makten, och framförallt hur lyckades senare generaler ta makten över senaten trots att de inte hade rätt till det. Det har med politisk populism att göra. När det uppstår sociala grupper i samhället som inte har någon politisk representation, så tenderar man att få de här problemen. Och det är likadant i modern tid, under industriella revolutionen, så började det dyka upp stora mängder arbetare i städerna, stadsproletariatet. Och de hade ingen politisk representation. Och vad vi ser då är att det politiska systemet förändras. Det blir stökigt och gamla regler gäller inte längre. Och tyvärr så är det väl så att när det dyker upp grupper i Rom, som sagt, de bönder som inte längre tar mark att bruka, och i modern tid de som flyttade till städerna som blev lönarbetare, som inte har så mycket investerat i sin lokala bygd, så att säga. Det känns faktiskt att bönder är ganska konservativa, särskilt åtminstone markägande bönder. För de har så mycket investerat i marken. De har kanske bott på samma gård som ägs i generationer, och den ska ärvas i generationer. De tycker inte om politisk förändring. Däremot lönarbetarna i städerna, de kan ganska lätt flytta runt och de har inget investerat. Och då blir det lätt så att det blir politisk populism. Och sen, till slut, så försvinner ju hela det republikanska styret. Det är ingen som officiellt erkänner att det händer, men det här är då kejsar Augustus. Och han är noga med att påpeka att han är minst ingen monark. Han är bara främst av medborgare. Han är medborgare som alla andra. Men alla vet ju naturligtvis att det är han som bestämmer. Och ett sånt här skifte sker ju inte över natt. Rom gick inte från republik till imperium. Eller principat, som somliga kallar det. Precis som vi gick inte från monarki till demokrati över natten. Det här är en ganska långsam process. Skillnaden mellan oss och Rom är att under romarriket gick man helt klart från någon form av, ska inte säga demokratiskt styre, men republikanskt styre mot enhetshärskare. Och vi gick från monarkier till demokratier som definitivt har, man får mer utslag av folkviljan i demokratier. Makten är, till att börja med, i alla fall närmare folket. Men det intressanta parallellen att göra är att
I både Roms fall och i modern tid så har vi gått från ett traditionellt samhälle som bygger väldigt mycket på traditioner och som har funnits väldigt länge, och sen kastar man under ett lopp av 100-150 år så kastas allt det här ut. Man bygger ett nytt samhälle med ett nytt styrelseskick. Och i Rom så ledde det på sikt till att samhället destabiliserades. Det blev interna maktstrider. Det är inte så att Rom rasade omedelbart bara för att det blev ett imperium. Det klarade sig ganska länge som imperium. Men det som Rom var byggt på från början republiken bleknar ju längre tiden går, så att säga. Och man kan säga vad man vill om vår civilisation, men den är byggd på monarkin från början, som har ju fått demokratin de senaste 150 åren. Frågan är vad som händer när de sista resterna av Västeuropa och vår civilisation som den såg ut innan, när det försvinner. Och det är ungefär där vi är i historien. Vi är i princip alla är demokrater. Hela västvärlden är demokratiskt. Och frågan är, kommer det här fortsätta rakt fram? Liksom, har vi nu nått ett stabilt tillstånd? Och jag är inte helt säker på att så är fallet. Det är Caligula, det är den tredje kejsaren. Ett problem med kejsaren är att det finns egentligen ingen som säger att du kommer på en bra kejsare. Det gäller särskilt på Caligula och flera andra. Och i Rom så blev ju praxis tyvärr att man var tvungen, fick man en dålig kejsare om man tvungen på ett eller annat att mörda honom. Det är kanske inte jätteväl fungerande statsskick, men det var så det var i alla fall. Och Caligula var enligt de flesta historiker helt certifierad och vansinnig. Han är en som sa att stjäla andras fruar och sen skryta om det inför dem. Han brukade insinuera att han var gud. Och det här är naturligtvis outsägande sant. Det sägs att han brukade göra sin favorithäst till konsul. Det kan ha varit en pik mot senaten. Att alla era kandidater till konsul är sämre än din häst. Men bevisligen så tog han kanske inte så jättehårt på det här med traditionen. Efter Caligula kommer det här till Claudius. Han var inte så dålig kejsare. Problemet var att det där med att vara kejsare var inte riktigt hans grej. Han sägs ha varit lätt efterbliven. Och framförallt så tyckte han att det där med att styra riket, det var inte så intressant, att han skulle ha gladiatorsben. Och i vad som är kanske den bizarraste del av historien någonsin läst, så sägs det att han försökte nedkämpa en späckhuggare som hade luskats in i en hamn i närheten av Rom. Han bestämde att folket ska ha show, så att han åker ut i en båt och ska nedkämpa en späckhuggare. Jag vet inte hur seriöst det känns. Efter Claudius var vi den kanske mest berömda av alla, Nero. Nero har de flesta hört talas om. Det var Nero som spelade fjol medan Rom brann. Nu gjorde han garanterat inte det, för det fanns inga fjol på den tiden. Han kan i teorin ha spelat harpa. Men Nero var också kanske inte lämpligt material för att styra någonting. Han tyckte om sång och dans, han ville vara artist. Han deltog i olympiska spel. Han sägs ha mördat sin mor för att hans mor fällde kommentarer om vem hon borde ha som hustru. Det här är alltså inte en helt sund människa som trots det styr ett ganska stort imperium. Och när man till slut skickar folk för att mörda Nero. Precis som vissa innan honom, så inser han det i tid och inser att det enda hela världen tar livet av sig. Han törs dock inte riktigt, så att han får en slav till slut och tar livet av honom. Hans sista ord lär ha varit, ja, det här är en ganska dålig översättning, men vilken artist som med mig dör, sa han när han dog. Och det här är tre exempel tidigare kejsare som kanske inte direkt var lämpliga att styra landet. Framförallt så säger det någonting om styrelseskicket när sådana här människor kan ta makten. Och även ingen av dem lyckas naturligtvis rasera hela imperiet. Imperiet står kvar. Men det är väl ett tecken på vad som kommer ska. Och tillbaka till modern tid så har vi naturligtvis bara seriösa politiker. Och min absoluta favorit från nyligen. Det där är från någon mediafest där vi har politiker från alla sidan spektrat som dansar Gangnam Style i förda grismasker. Jag vet inte riktigt vad det säger om våra politiker, hur seriöst de tar sina jobb när de gör sånt där. Och
till kanske en annan parallell jag vill dra. I ett statskrig så finns det vissa roller. Och under vissa perioder så är rollerna viktigare än personen, det vill säga rollen ska bevaras. Om du nu är kejsare eller om du nu är statsminister eller vad du nu är, så är det viktigt att bete sig så som man är värdig i rollen. Och i andra perioder så blir det helt plötsligt så att vad man själv vill göra, statsministern känner för att gå på fotboll eller dansa Gangnam Style, då var det inte statsministern. Så rollerna urvattnas på sikt. Och det här hände, tycker jag, man kan se ganska tydligt på det, det här hände så väl i Rom som i modern tid. Nu ska man inte vara för elak mot politiker. De är väl människor de också. Men om vi gör en jämförelse med hur det brukade se ut. Det där då Kaiser Wilhelm för drygt 100 år sedan. Då ser det ju lite ut som att han tar sin roll lite större allvar. Det här är till exempel där Gustav V och Hjalmar Branting. Och just det där med att folk slutar ta rollerna på allvar. Egentligen på att man inte tar statsbild på så jättestort allvar. Det blir ett sätt att driva karriär, precis som det man kan inte göra karriär inom annat. Och frågan är om ett sådant statsbild kan göra det på sikt. I Rom gick det lite upp och ner, ska sägas. Det är inte så att vi gick åt pepparna direkt, utan vi gick ner och sen gick det upp. Och om vi har ett intressant mätetal på det så kan vi ta det här. Det här är hur många romerska kejsar i snitt är tvungna att mörda. Man ser att det går lite upp, det går lite ner. Genomsnitt så ungefär hälften av alla de romerska kejsarna i hela historien mördas eller tar livet av sig på vintern, att de kommer bli mördade. Det ser jag på slutet där faktiskt en period när det är ganska lugnt. Av någon anledning. Sen har vi det där med ekonomi. Jag tänkte att jag är tvungen att säga lite om den romerska ekonomin. Vi vet inte så mycket om den. Men det här är ett citat som de kanske flesta kan känna igen. Att det börjar talas om att den romerska befolkningen har blivit lat och bara tycker om bröd och skådespel. Nu ska man notera att det här citatet är från någon som levde första århundradet efter Kristus. Det här har han kanske skrivit 50 efter Kristus. Det vill säga efter övergången till imperium, men inte så långt efter. Och det vi vet om romersk ekonomi är att man tror att det fanns en storhetsperiod från runt 100 år före Kristus till 100 år efter Kristus, det vill säga under den senare republiken och tidiga imperiet. Och det finns lite olika sätt att räkna på det här. En av de roligare sätten jag sett, det var några amerikanska ekonomer som kom fram till att ju bättre ekonomi man har, desto mer handel bedriver man. Och handel på den just Rom bedrevs väldigt mycket i form av sjöfart. Så att ju bättre ekonomi man har, desto fler skeppsvrak borde det finnas. För om inte romarna kunde styra över vädret så borde det rimligtvis vara så att ju fler skepp de skickar, desto fler hamnar på havsbotten eftersom vissa är. Viss mängd av alla skepp kommer aldrig att gå fram. På det här sättet man kom fram till att man tror att mellan 100 före och 100 efter Kristus så var den romerska ekonomin som bäst. Det var mest frakt av varor och mest saker som såldes och köptes fram och tillbaka. Det stämmer ganska väl överlag med det man vet om hur romersk politik såg ut. Det fanns någonting i romerska republiken som kallades tax farming. Jag har inte hittat bra svenska översättningar här. Men det gick i princip ut på att du sålde beskattningsrätten över ett visst område på auktion. Det är lite som om staten skulle säga till ett privat företag att okej, om ni betalar oss 10 miljarder så får ni beskatta jävligt hur mycket ni vill. Det här var en väldigt, väldigt dålig policy. Den här förbjöds av första kejsaren, kejsar Augustus, som han sa istället att varje provins ska betala så här mycket och sen resten av pengar får ni göra vad ni vill med. Och det här är naturligtvis väldigt ekonomiskt positivt, för det innebär att folk istället för att veta att ju mer de tjänar, desto mer skatt kommer de få, så inser de att när man väl har betalat skatten så står den fritt fram och gör vad man vill. Så att troligtvis blev det mycket bättre eftersom man förbjöd det här som kallades för tax farming. Problemet är att det håller ju inte för alltid naturligtvis. Första problemet med ekonomin tror man kommer runt neråt. För att neråt, utöver att han var ganska otrevlig typ, så var han notoriskt slösaktig. Det fanns ingen staty som var så dyr för att inte Nero skulle ha en. Det fanns ingen fest som var så överdådig så att Nero inte skulle hålla den och så vidare. Och då ser vi början på ett annat problem. När man inte längre kan betala, när skatten inte räcker, så finns det alltid ett sätt att fuska. Man börjar blanda i skräpmetall i mynten.
det som kallas inflation eller devalvering. Och initialt så går det väl okej. Det går ganska långsamt i början, men man ser att det blir värre och värre med tiden, för att ner och börjar långt den enda som går här. Särskilt när det är inbördeskrig i Rom, och gånger det är det, så beslutar man sig att man finansierar det helt enkelt genom att blanda i skräpmetall i silvermynten. Från början så var silvermynten i princip 100% silver, och mot slutet så är det i princip 0% silver. Det är, man har tillräckligt hur många mynt som helst, och naturligtvis blir konsekvensen att det blir ingenting värda. Och det här märker man också. Priserna börjar konstant gå uppåt. För det här är inte så positivt. Då kommer någon smart människa på att ja, men vi förbjuder för höga priser då. Vad romarna från första testet? Vi förbjuder för höga priser. Och vad som händer då? Att alla varor de förbjuder för höga priser för att säljas. Det är ingen som säljer dem för att de inte tjänar pengar på det. Och då kommer fram till att det här funkar inte. Vad ska vi då? Jag vet, vi förbjuder folk från att byta jobb. Nämligen så att folk, köpmän och hantverkare ger upp, för de kan inte sälja sina varor till det pris de behöver för att överleva. Så de ger upp och ger sig ut på landsbygd och blir självförsörjande bönder. Det här funkar inte, för att rasa hela ekonomin systemet. Ingen får byta arbete, dessutom ska alla söner ska ha samma arbete som sin far. Det vi ser är liksom tecken på den medeltida livegenskapen som börjar dyka upp här. I slutändan så gick romersk ekonomi sämre och sämre. Det liksom spelar ingen roll vad de gjort när de hade börjat förstöra mynten, så kunde de inte sluta. Och till slut så var det i princip hela riket upp i byteshandel igen. Det kan vi gissa oss ungefär hur effektivt det är. För jämfört med modern tid, det där är en amerikansk dollar. Nu har vi inte silver i mynt och har inte haft det länge, inte guld heller. Men det, om vi hade haft det, så förstår det där är en approximering av hur mycket den amerikanska dollarn har devalverats, och det där är bara 100 år. Det kommer att skala om vad romer ska vara nästan 300 år. Så visst gör vi samma sak. Pengarna blir mindre och mindre värda. Framförallt för att staten tycker att vi vill spendera mer än betala i skatt. Höjer man skatten blir folk sura. Samtidigt vill man säga att man kan spendera pengar på vad som helst. Här finns det inga skillnader mellan rom och modern tid. Det här är precis samma sak. Precis samma anledning till att man gör det här. Och varför? Vad var det då Rom kände sig tvungna att betala för? Ja, en skillnad är att i Rom så var det framförallt armén. Armén var fruktansvärt dyrt. För att försvara de gränser som Rom hade behövde en enorm armé. Och en av problemen som dyker upp efter att man övergått från republik till kejsardom är att visa att armén får för mycket makt. Särskilt något som kallas praetorianska gardet, som var kejsarens privatarmé, börjar känna att vi ska bestämma vem som blir kejsare. Och det gör vi genom att den som lovar oss störst löneförökning kommer vi gå i god för att säga att ja, den här accepterar vi som kejsare. Om inte så gör vi revolt. Och det här är förgratar sedan totalt. Sist en år så långt. Det här är en man som heter Lucius Julianus. Han är Roms kanske mest kortvariga kejsare. Vad han gjorde var att han köpte kejsartiteln. De hade en auktion. Praetorianska gardet hade en auktion där de sa att ja, den som lovar högst löneökningar och bonusar till oss, han blir kejsare. Då är det den här händelsen vinner. Tyvärr så var det här riktigt lågt, till och med senromersk standard var det här riktigt lågt. Så att inte mindre än tre olika romerska arméer från olika delar av riket börjar marschera mot Rom för att avsätta honom. Då är det då en herre som heter Septimus Severus som hinner först till Rom. Och det blir i princip ingen strid ens, för att alla ställer sig på Septimus sida. Och Tidius Julianus går härna ganska fort. Han blir mördad av en vanlig soldat, ganska tråkigt, under stökigheterna. Hans sista ord lär ha varit, vad för ondska har jag då gjort? Och det kan man ju fråga sig, för han har inte gjort särskilt mycket dumt på 9 veckor. Men det man kan säga att det han hade gjort var att han hade visat hur korrumperat romerska styret faktiskt hade blivit. Och det får vi se som något av en dödssynd. Han gjorde det som alla andra hade gjort under bordet, gjorde han öppet. Det vill säga han köpte kejsarstiteln. Så att han blev inte kvar för länge. Ett annat problem som vi ser. Här är en kristen historiker som heter Lactantius som skriver. Som talar om hur det långsamt blir fler och fler byråkrater och färre som arbetar. Och det läggs så stora skatter så att folk börjar överge gårdarna. Åkrarna växer igen och universell bestörtning rådde. Egen översättning.
Och det här på sikt är det problemet om du har ett statsskick där du måste ha byråkrater. De romerska byråkraterna dök upp främst just när penningekonomin dog. Det blev väldigt mycket svårt att ta in skatt när det inte har pengar på mycket längre. Du ska ta in 10 000 grisar, du ska ta in 50 ton gödsel, du ska ta in 233 000 hyvlade brädor. Det här krävs en enorm byråkrati för att styra det här. Så att i och med att penningekonomin dog kommer man inte längre kunna ta in skatter i form av pengar. Så dyker upp en enorm mängd byråkrater som ska administrera det här. Där har vi Skatteverket. Jag kanske inte räknar brädor, men jag vet inte hur effektiva de är. Slutligen då så är jag tvungen att säga lite om romersk kultur. Jag har inte sagt så mycket om romersk kultur eller romersk civilisation sådär. Ur den synvinkeln, det finns egentligen hur mycket som helst att säga, men jag tänkte försöka ta ett par observationer bara. Under tidigare republikanska perioden, senare republikanska perioden också, säger under den republikanska perioden, så var Rom ett väldigt traditionellt samhälle. Staten och religionen var väldigt tätt sammanknutna. Det var väldigt viktigt att stå sig väl med de romerska gudarna. Det fanns många tempel där man offrade till dem och det fanns statsrådena och de religiösa rådena gick så att säga lite in i varandra. Det fanns en överste präst som hette Pontifex Maximus kallades han. Det här var de som tidigare valdes. Sen fick Julius Caesar fick den och efter honom fick alla kejsarna bli automatiskt Pontifex Maximus. Så det fanns, man hade en anknytning mellan gud och staten. Det här fortsätter väl fram tills en bit in på den imperiala perioden. Och det här börjar luckras upp lite och framförallt så börjar dyka upp religioner från öst. Det kallas österländsk mysticism. Även kristendomen börjar dyka upp då. Och det dröjer ganska länge innan Rom blir ju kristet precis innan västromerska riket faller. Det är ganska länge innan kristendom blir statsreligion. Men de gamla religiösa traditionerna börjar så långsamt tappas bort. Om vi jämför det med hur det ser ut på den här tiden. Första allvarliga kritiken mot kristendomen som sådan, om vi inte räknar min protestantismens intåg på 50-talet, om vi räknar kritik mot kristendomen som religion, kom ju på 1700-talet, den första ateisten och så vidare. Sen har vi en period i vår tid under 1800-talet där man var ganska religiösa. Och sen så hamnar religionen under anfall igen under 1900-talet. Och sedan 1950-1960 så har det accelererat. Och det som håller på att hända i västvärlden är ju nominellt kristna, ska jag säga. Den kristna västvärlden, de flesta nationer är på pappret kristna, men det finns väldigt få kristna i de kristna nationerna. Så vi håller på att gå lite samma väg som Rom, att den religion som var grundläggande för hela civilisationen börjar så långsamt försvinna. Och det här kan man ju diskutera om det är bra eller dåligt. Vissa tycker att religion är gammalt trams som vi rimligtvis ska göra oss av med och leva i en mer upplyst tid. Och oavsett vad man tycker om det så bör man dock ställa sig frågan. Vår civilisation har från botten, från början, varit kristen ända fram till de senaste 200, jag säger 200 åren. Egentligen ända fram till de senaste 100 åren, för bara 100 år sedan så var de flesta faktiskt troende kristna. Och nu håller det på att försvinna. Jag ska inte säga om det är bra eller dåligt, man bör dock fundera på vad det innebär och vilka förändringar det kommer leda till på sikt. Sen finns det en till intressant parallell jag skulle vilja dra. Och det är det som kallas civilisationsmyter. Alla civilisationer tycks ha någon form av mytologisk föreställning om hur de grundades och var de kom ifrån. I romarriket så finns det den gamla romerska mytologin om, det är Romulus och Remus, eller så heter det. Som grundade den romerska monarkin. Sen hade man 7 kungar, slutade med en kung som Tarquinius, som då blev tyrann. Och sen kastade man ut honom och införde republiken. Det är ungefär så den tidiga romerska mytologin och var civilisationen kom från ser ut. Sen skulle jag vilja säga att det finns en sekundär myt i Rom som uppstår efter den första kejsaren, kejsar Augustus. Och det är myten om hur kejsar Augustus, och han var väl en. Han var både bra och dåliga, han gjorde en del bra och en del dåligt. Men myten säger att kejsar Augustus återställde ordningen i Rom och återupprättade Roms ära. Och det här tror man alltså på århundrarna efter, när man har gått över sin imperiala period. Och kollar vi på vår civilisation, så att vår civilisationsmyt, och här får ni gärna säga emot. Men jag skulle hävda att den ser ut ungefär så här. Efter ett antal århundraden av mörk medeltid
så klättrar vi oss upp ur mörkret och återupptäcker antiken och Rom och antika Grekland. Och en ny era av upplysning började på 1400-talet. Den här bilden, just det här med det mörka medeltiden, den bilden kom till huvudsakligen från Petrarch och tidigare renässanshumanisterna. Men det är väl lite så jag skulle hävda att vår civilisationsmyt ser ut. Vår sekundära civilisationsmyt börjar med den franska revolutionen när folket kastar av sig monarkins ok. Och via demokratisk revolution tog makten över sin egen framtid, sina egna länder så att säga. Det är väl vår sekundära myt skulle jag vilja säga. För att vi tror väldigt mycket på demokrati och jag ska inte stå här och säga att det är inte så att demokrati är bra. Men, eller ja, det kanske jag ska ha. Det jag skulle vilja hävda är att det finns en mytologisk föreställning även för oss. Och precis som i Rom så var det en tidig traditionell, närmast religiös föreställning. Så det är intressant att se att vi tycks gå lite liknande vägar. Sen ska man komma ihåg att romarriket Västrom föll runt 450 efter Kristus och har alltså varit ett imperium i nästan 500 år. Så det är inte nödvändigt så att vi är nära slutet. Och slutet för Rom var inte nödvändigtvis av ondo det heller. För att i och med att det romerska imperiet blir mer och mer dekadent och mer och mer förfallet, vad som i princip händer är att man brukar säga att folk säger att barbarerna invaderade, men det kan också vara så att folk flydde till barbarerna. För det man tror är att skattepålagorna, inflationen och militarismen var alltså så illa i scenen så att efter att Västrom föll så steg levnadsstandarden för folk. Rom hade gått ner sig så mycket så att det var alltså positivt för folk överlag att romarriket föll. Sen var det ingen då som tänkte hoppsan, nu föll romarriket. Utan det här är en process som historien har fått återkonstruera. Och där kämpas det fortfarande lite om vad som egentligen hände. Slutligen, ett litet tips för de som är intresserade av sånt här. Det finns en fantastisk podcast som jag har lyssnat på i 179 avsnitt som går igenom allt det här. Det är väl kanske någonting för en huvudledare. Man behöver inte lyssna på alla samtidigt. Jag tror att det samlas 76 timmar. Men det kan jag rekommendera och sen vill jag tacka för mig. Det ska man komma ihåg att den romerska populismen gick huvudsakligen ut. Dels fanns det tidigt, man hade ett program för att man tyckte att spannmålspriserna fluktuerade för mycket. Då började man subventionera spannmålspriserna. Sen var det fler och fler som tyckte att det här med subventioner kan vi inte bara få spannmål gratis. Och det här var en sak som många romerska politiker, de var ofta tvungna att lova att vi ska fortsätta ha gratis spannmål. Vi kanske ska ha lite mer gratis spannmål och sådana saker. Men sen just det här med rösträtt är väldigt intressant. För att det var bara de som i det klassiska Rom som hade rösträtt till att börja med. Trots att de tog över hela Italien, så de nationer man tog över, där fanns det ingen som hade rösträtt. Till slut så får hela Italien rösträtt, det är en ganska lång och utdragen process. Men också så att de tidiga kejsarna försökte väldigt mycket säga att den gamla senaten, den här med gamla stofiler som bara försöker sno pengar från er, det var till viss del sant ibland. Men man försöker rikta folket mot senaten och säga att det är bättre om vi som kejsare styr, om jag som kejsare får styra. Så att man försöker tala till de breda massorna. Jag vet inte vad svar på frågan. Jag började just där du sa att religiositeten minskar i hela världen. Men det är inte sant riktigt för USA. Där är i alla fall en stor del av befolkningen fortfarande väldigt... Jo, så är det ju. Alltså, det finns ju inga tydliga svar. Historien ger ju aldrig 100% tydliga svar. Därför kan man komma fram till att det finns färre som är starkt troende i USA än det fanns tidigare. Sen går det ju alltid vågor. Vi har haft två eller tre växelvågor i västvärlden. Framförallt under 1800-talet när mängden troende faktiskt ökade enormt. Metodisterna i USA och så där. Men om vi tar Sverige som exempel så är det ganska tydligt att eftersom vi är tvungna att stänga ner kyrkorna finns ingen som går dit, så minskar ju mängden troende ganska tydligt. Jag ska inte säga att det varken Bibeln eller bär om det är mer en observation att det händer väl här i Rom.
Där blev man dock inte ateister huvudsakligen, utan man bytte ut den traditionella romerska tron mot modernare saker, kristendom bland annat. Är du beredd, Gustav, på att säga att den vidgade rösträtten ledde till att romarriket föll sönder? Ja, frågan är alltså om den utvidgade rösträtten ledde till att romarriket föll. Jag skulle säga så här. Den utvidgade rösträtten var troligtvis oundviklig i slutändan eftersom Rom var en liten republik som sedan expanderade. Samtidigt som man krävde att de nationerna inte skulle förse med soldater så hade de ingen rösträtt. Det här ser vi också. En av anledningarna till att man införde allmän rösträtt efter första världskriget var att soldater som hade tvingats ut i krig vid 18 ålder tyckte man skulle ha rösträtt åtminstone som måste på såren. Men det är klart, populism är ett problem. Obegränsat, alla vet att obegränsat demokrati fungerar. Skulle vi ha direktval om allting och hela den svenska befolkningen skulle sitta och rösta om vem som skulle ha valt med pengarna, skulle det rasa ganska omgående. Så att, samtidigt ska man komma ihåg att i Rom var det fortfarande bara lite ganska halvare som hade rösträtt ute i provinserna. Barbarer kan inte rösta, sånt kan vi inte ha. Men det är en bidragande faktor. Rom var ju väldigt, väldigt stelt och väldigt, väldigt inrutat under tidigare republiken. Och sen försvinner liksom fundamenten och framförallt det blir öppnare och fler människor ska säga sitt. Och då blir det mer käbbel och det är svårare att styra skutan framåt, om vi säger så. Där var det. Måste man skylla Rom för att Rom gick under? Jag läste en bok av Peter Heller, Empire and Barbarians, där han argumenterar att Rom hade uppfostrat sina grannar till att bli mer teknologiskt avancerade och mer politiskt avancerade. Att det är där man kan söka förklaring till. Ja, om jag repeterar den frågan, var det Rom spelat en roll eller var det så att Rom lyckades lära upp sina grannar i militärkonst och teknologi och så vidare? Och därför kunde Rom inte längre stå emot dem. Jag har faktiskt hört den här teorin, den är jätteintressant. Den fann ganska väl tillsammans med en annan teori som säger att det var germaniseringen av den romerska militären. Det vill säga att man kunde inte längre samla egna soldater, man var tvungen att hyra in germanska legoknektar för att bedriva krig. Det man ska komma ihåg mot Rom är att Rom blev invaderat lite nu och då hela tiden. Det var inte förrän mot slutet som de inte klarade av det. Och det kan ha att göra med att Roms... Tyvärr vet jag inte hur militärkonsten såg ut i områdena runt Rom. Rom var ju militärt överlägset väldigt länge. Men det är en intressant frågeställning. Tyvärr har jag inget bra svar på det. Yes. Ja, du var inne på att de här germanska stammarna konkurrerade ut Rom mot slutet. Har du några tankar om vad det skulle kunna finnas för alternativ nu som skulle kunna utkonkurrera? Ja, det är ju svårt, för att de germanska stammarna var ju bara ett problem i den utsträckningen att det var väldigt mycket germanska stater. Det var till och med så att man hyrde in hela germanska arméer. Då hade man då en romersk general som drev de här arméerna. Vad gäller germaner så att väldigt många folkslag slog sig faktiskt ner i Rom, i det som kallas i romarriket, inte i Rom, men i romarriket. Och det fungerade väl tills det började bli motsättningar mellan olika grupper inom romarriket. Dock är det så att det dröjde inte så länge förrän det började dyka upp till och med kejsare som inte är riktiga romare. De kommer utifrån provinserna, de kommer från Spanien eller Frankrike, det vill säga de delar av nationerna. Det är ju en svår fråga att veta om det är så att kulturen... Jag tror inte att det är en faktor som fick Rom att falla. Jag tror att kulturen behövdes för att hålla ihop romarriket. Samtidigt så det här med att man håller på att inflatera mot valutan gör att ekonomin går käpprätt åt pepparna. Så jag tror att det är väldigt många faktorer. De här faktorerna tenderar att tillsammans göra att riket blir helt okontrollerbart. Och till slut så kommer det folk som bara tar över delar. Det kommer germanska stammar som invaderas. Vi tar den här biten och någon annan tar den här biten. Så det finns väldigt många faktorer, ska jag säga. Och sen naturligtvis, det här är fortfarande bara en efterkonstruktion. Vi kan inte exakt veta vad det var som hände. Utan vi har de texter vi har, så de har försökt tolka dem så gott man kan. Långt om oss. Hur såg yttrandefrihet och medielandskapet ut? Oj. Det tror jag vet lite om, men jag kan gissa att det råder väl inte mer yttrandefrihet än att
Om du förelämpar någon som har tillräckligt högt uppsatt så fick du akta dig för svärd. Det är min gissning. Jag skulle gissa att häda mot de romerska gudarna, då kunde de nog räkna med att dina dagar var räknade. En viss del politiskt, att det fanns ju politisk debatt i jordrömmet, framförallt i de romerska staterna. Så att en del yttrandefrihet fanns. Och sen, det finns en lustig historia om när de ska rösta i romerska staten i vissa perioder, så sitter de distinkt och stirrar på varandra för att se vem som röstar på vilket sätt, för att försöka få varandra, försöka alltså mobba varandra till inte rösta åt ena eller andra hållet. Så att, naturligtvis var det politiskt fulspel. För civilbefolkningen vet att civilbefolkningen brydde sig om så mycket yttrandefrihet. De var bönder, de levde i en traditionell samhälle. Så att, jag vet inte, det fanns någon politisk debatt mer än just i Rom bland politikerna. Ja. Du nämnde att det var en myt om den mörka medeltiden. Ja. Var den inte mörk alltså, menar du? Det där kan vi inte debattera i flera timmar. Jag ska repetera frågan. Var medeltiden inte så mörk? Den var nog mörk för att det var pest. Och den var nog mörk för att efter romarrikets fall, så det finns väldigt lite dokumenterat, och mängden dokument som finns bevarade väldigt få. Levnadsstandarden är svår att säga. Naturligtvis under pestperioder så dog ju en stor del av befolkningen. Men det är en omdebatterad fråga nu för tiden i alla fall. Hur illa var medeltiden? Och framförallt om du ser på just Petrarch, de tidigare renässanshumanisterna. När de beskriver tidsåldern så är de noga med att uttala medeltiden som mörkt mot en ljusare ny tid som de ska stämma överens med den tid i antiken som var den förra ljusa tiden. Det vill säga man formulerar sig så som att vi är på väg framåt ur någonting tråkigt. Medeltiden var fruktansvärt decentraliserat, ska man veta. Det fanns inga stora kungadömen, utan de massa små kungadömen som bytte plats och tog över andra och splittrades härförtvärs över hela Europa. Och just eftersom det finns så lite bevarat så är det väldigt svårt att säga hur mörkt det var. Men jag får låta komma till att pesten var mer kul, det tror jag. Men det ja. Västvärlden har ju blivit stor och framgångsrik mycket tack vare ekonomisk frihet och kapitalism. Var Rom liknande i och med att de hade en silvervaluta uppenbarligen i början? Var det en stor bidragande orsak till att Rom blev stort och kunde konkurrera ut andra härskare så att säga, för att de hade ett system som gjorde folk mer ekonomiskt fria? För att repetera frågan, var det ekonomisk frihet som ledde till att Rom blev så framgångsrik? Jag skulle vilja hävda ja. Man märker att de två framgångsrika rikerna, det är Rom och det är Kartago. Och Kartago är det största hotet, för det är den största handelsnationen. De krigar egentligen inte så mycket. Handelsnationerna börjar bråka om vem som ska handla med vem, så att säga. Men självklart är det så. Och det ser man ju också att till exempel när Augustus då förbjuder tax farming och inför det som i princip kallas en platsskatt, eller nästan en regressiv skatt. Du betalar så här mycket och sen betalar du ingenting alls. Och man ser ju just det där med att tillåta handel, märker man ju att Roms blomstringsperiod tycks ha varit när handeln var som mest, det vill säga från 100 före Kristus till 100 efter Kristus. Och det ska man också ha varit den storlek på arméerna som romarna hade, vilket var helt sanslöst med den tidens mått mätta. Det går inte att ha om du inte har en väldigt stor ekonomi som ger ett väldigt stort överskott, som jag har råd att ha så här många soldater. Så självklart var det viktigt med öppen och fri ekonomi. Det ser man ju också att när de börjar kalla på de här fundamenten som att börja inflatera valutan, då går det ganska fort ut för. En intressant detalj är att när penningekonomin har dött och det byts handel, så dröjer det inte så länge för att ge upp och försvara sina gränser och inser att vi måste bygga fortifikationer runt alla våra städer. Vi kan inte längre hålla tillräckligt stora arméer för att försvara oss mot alla de som vill invadera oss. Så man ser ju att militären börjar gå neråt ganska snabbt efter att ekonomin går neråt. Så att jag tror att ekonomin är en väldigt viktig faktor i det här. Sista frågan då. Apropå mörka medeltiden, jag googlade vad den vetenskapliga metoden kommer ifrån. Och där man inte bara kommunicerat från 1500-talet. Det tycker jag. Ja, vetenskapliga metoden är redan 1500-talet, det tror jag säkert. Oavsett om medeltiden var mörk eller inte, så måste man ha allt det här i generaliseringar. Jag vet, om det var mörk på medeltiden så var det garanterat inte kolmörkt, för att civilisationen dog inte ut under medeltiden. Utan det är ju väldigt mycket efterkonstruktion, och tyvärr så måste man ju, man får göra sina tolkningar så fort man kan.
av det material som finns tillgängligt. Men det helt klart finns det mycket mer att säga om vår civilisation, att det var en förjävlig medeltid och sen blev det renässans, upplysningstid och allt blev bra. Riktigt så enkelt. Nu. Tack så mycket.